Jag är rätt så tom i tanken här sen när jag är liksom uppe i ringen, för liksom jag känner mig liksom helt fri liksom. Det här är liksom bara fokus på en grej, men liksom det går inte att beskriva det med ord, man måste själv uppleva det. Det är svårt att förklara, men det är också en sån sak, man måste nog uppleva det. Folk som håller på med det, de vet nog vad jag menar, men ja, det är liksom, det blir som en livsstil. Det är inte bara en sport, utan man lever verkligen thaiboxning. Känslorna är ju olika, både om man vinner så klart man blir glad. Men på ett sätt är det någon slags lättnad också, att man verkligen har gått upp och verkligen släppt ut sina känslor. Och typ så man känner sig helt fri liksom. Det är bland de bästa känslorna som finns. Jag vet ingenting om min motståndare. Jag vet bara att han är från Halmstad och är duktig, så det är bara det jag vet.